Ja, precis som i kvartsfinalen fick Robin Söderling kämpa i 3 set. I den här matchen mot David Ferrer, vinnaren från 2007, började han mycket blekt, förlorade första set med 6-4. Men sen kom den gamle Robin tillbaka och hittade plötsligt spelet och imponerade stort i set nummer 2. Och i det tredje setet så var det ren defilering från Robin Söderling som nu är klar för final här i Båstad. Ja, du sa igår, Robin, att du hittade inte rytmen riktigt i spelet efter kvartsfinalen. Det såg bättre ut idag. Ja, det var lite bättre. Jag kände redan på morgonen att jag hade lite bättre träff på bollen. Samtidigt som jag känner att jag har ganska mycket kvar att ge. Jag kan spela bättre, men ett stort steg framåt i alla fall. Jag kan serva bättre. Min backhand kan slå mycket bättre. Och sen så... måste hålla ner misstagen lite. Jag tycker i och för sig att ju längre matchen led, ju bättre blev det. Kom in i hans tempo lite. Men som sagt, det är de grejerna som jag kan förbättra mest. Och Robin ställs mot Nicolas Almagro, spanjoren som utklassade sin landsman Tommy Robredo med 2 raka, 6-1, 6-3. Ja, han spelar ett riktigt högt tempo och slår väldigt hårt. Det är svårt att styra spelet mot honom. En bra serve han också. Det gäller att ha bra längd och så liksom, det känns ändå mot honom som bollar som går 3, 4, 5 gånger över nät. Ju fler gånger ju mer ökar chansen att jag ska vinna dem. Så känns det. Han är riktigt farlig just på andra, tredje slaget. Sådär.